Fotograferna som tar segerbilden, Örjan, tycker att det börjar bli tjatigt. Det är samma gubbe i bild hela tiden. Ja, jag tycker inte det. Men... det blir bara bättre och bättre för varje bild. Ja, precis. Men herregud, vad ska vi säga om den här hästen som redan i kvalet slog knock på oss allihopa? Ja, det är ju en jättetalang helt enkelt. Det är bara att hoppas att han får vara hel och frisk och fortsätta utvecklas. Vad behöver han utveckla då, förutom hårdhet och rutin såklart? Ja, han är ju jättebra redan, men det är klart att normalt så blir ju allting lite bättre om man får fortsätta tävla framförallt. Så är han ju ändå ingen liksom tävlingshäst, han springer mest bara och leker och klipper med öronen. Så att bara han får tävla på så han fattar vad det går ut på. Och som sagt, kommer ju bli både snabbare och starkare och allting, bara att han får vara hel och frisk. Så det är verkligen en intressant häst. Det var ju fem hästar i loppet och ändå så blev det otroligt kul att se på. Vad hade du för känsla när Adrian Colgjini kom upp utvändigt? Ja, det är ju en jättebra häst. Jag har sett den tidigare och stark, så att jag förstod att han skulle trycka på ordentligt sista varvet. Så att ja, det var ju flera jättefina hästar i loppet. Och det är klart att det var ju tacksamt att våran var lite snabbare från start än de andra såklart. Man kan lita på Hercules. Ja, som här långt har han varit jättefin. Grattis! Tack!